Pysslingen tipsar. Praktiska råd om hur du kan stötta ditt barn i vardagen. Ställ fram pennor och block. Att känna igen bokstäver och ord för att sen själv kunna börja skriva till exempel sitt namn är något som alla barn tycker är intressant och nästan magiskt. Kanske har du själv fått frågan, vad står det här, när ditt barn visar några streck på ett papper som det har ritat? Ett sätt att fortsätta att stimulera lusten att skriva kan vara en så enkel sak som att bestämma en plats där hemma där barnet alltid har tillgång till pennor och papper, riktiga block och kulspetspennor kanske.